Välkommen till den första delen i den här mer avancerade Scratch-kursen. Jag heter Måns Jonasson och jag ska gå igenom hur ni använder koordinater och kloner i scratch för att skapa ett spel som jag kallar för Havet är djupt. Den här lektionen är en del av ett omfattande lektionsmaterial som du hittar på digitalalektioner.se och där finns även min grundläggande Scratch-kurs som jag rekommenderar att ni har gått igenom innan ni börjar med den här avancerade kursen. I den här kursen ska vi bygga ett spel med en dykare som simmar längs havets botten man kommer att styra dykaren med piltangenter och dykaren ska plocka upp sjöstjärnor för att få poäng. Men akta sig för hajar och krabbor. Både sjöstjärnorna, hajarna och krabborna kommer vi att använda oss av kloner. Och kloner det är ett sätt att använda en sprite många gånger på flera olika sätt. Det kommer jag berätta lite mer om i en senare del. Men innan vi kommer igång med det så tänkte jag att vi skulle prata lite om koordinatsystem. För att I det här projektet så kommer jag använda mig av koordinater för att flytta på sprajtar och bestämma var någonstans på scenen sprajtar ska ligga. I Scratch är scenen uppdelad i ett koordinatsystem med två stycken axlar, X-axeln och Y-axeln. X-axeln bestämmer en sprites position i horisontellt läge och Y-axeln bestämmer en sprites position i vertikalt läge. Mitt på scenen, där X-axeln och Y-axeln möts, där ligger nollpunkten för båda axlarna. Så en sprite som befinner sig i den absoluta mitten på scenen kommer att ha X-värden 0 och Y-värden 0. När en sprite flyttas till höger så ökas x-värdet och när en sprite flyttas till vänster så minskar x-värdet. På samma sätt är det med spritens vertikala läge då y-värdet går upp eller ner. Dykaren som vi ska använda oss av i det här projektet den kommer vi att placera genom att ändra dykarens x-värde. På Scratch så kan en x-värde gå mellan minus 240 till plus 240, det är ytterkanterna på scenen och y-värdet kan gå från minus 180 till plus 180. Om vi håller det här i huvudet så blir den här lektionen lite lättare att hålla ordning på. Du kan alltid komma tillbaka till den här lektionen och repetera koordinaterna om du känner att du behöver det. Men nog snackat, nu kör vi igång. Så nu börjar vi programmera, så häng med till del två.